Finansministern har ju utvecklat det till en skön konst att försvara och förklara regeringens och sin egen passivitet. Jag hade knappast förväntat mig någonting annat, men det, om vi tar med oss någonting av den här debatten så kan vi konstatera att det finns politiska krafter i Sverige som vill mer och som har en reformvilja. Vad vi också kan konstatera det är att det finns en riksdagsmajoritet som är tydligt mot ett antal av regeringens föreslagna skattehöjningar på jobb och företag. Här måste regeringen inse att man sitter i minoritet. Man måste inse att det finns ramar för hur stora friheter man kan ta sig. Och man måste inse att det är genuint oklokt i såväl sak som form att försöka höja skatten på småföretag, höja löneskatter, att införa allt annat än effektiva miljöskatter, exemplifierat kanske framförallt med flygskatten. Magdalena Andersson, pröva inte riksdagsmajoritetens tålamod i denna fråga.